Sådär, hjärtligt välkommen till Centerpartiet i Västerås livesändning. Idag har vi en spännande gäst, Bruno Kaufmann, som är journalist och statsvetare. Och vi har hjärtligt välkommen, Bruno. Tack så mycket, Victoria. Och ämnet för dagen är folkomröstningar, ett ganska väldigt aktuellt ämne för oss i Västerås. Var det pinglar fint bakom dig? Nu är klockan 9. Ja, det är klockan 9 här också. Ja, ja. Ja, det är bra. Hjärtligt välkomna också alla ni som tittar. Ni vet i det här laget, ni kan ställa frågor och fälla kommentarer i kommentarsfältet direkt. Och så ska jag försöka bolla in dem här i samtalet med Bruno. Bakgrunden då, och varför det här är ett aktuellt ämne för oss i Västerås. Vet du, jag mutar dig en liten stund, så jag undrar, ja, så. Det är ju så att i Västerås den 10 mars så hade vi en presskonferens där S, L och MP meddelade att Västerås flygplats ska läggas ner. Och några dagar efteråt så startades ett folkinitiativ. Den 16 mars så startades ett folkinitiativ för flygplatsens framtid, där man har en begäran då om att få göra en folkomröstning. En gång för alla så vill man att västeråsarna ska få besluta om det här. Västerås flygplats har varit en lång debatt under många, många år i Västerås. Efter det så har beslutet varit uppe i fullmäktige i Västerås den, nu ska vi se, 17 juni. Corona ställde till det så att det blev lite framflyttat, men den 17 juni så hade vi det uppe i fullmäktige första gången. Där återremitterades ärendet och nu är planen att det ska upp på fullmäktige imorgon. Samtidigt så har ju det här folkinitiativet rullat på. Och nu ska jag bara säga till dig, Bruno, att det kommer säkert fram någon liten på din ruta att du ska ta och slå på mikrofonen, så det kan du göra sen när det är tyst. Ja, nu har kyrkan slutat klinga in den här sändningen. Så att, ja. Toppen. Folkinitiativet då och namninsamlingen, eller underskrifterna, har pågått nu och kommer att pågå fram till och med den 15 september. Så här är vi nu då, 2 veckor innan namninsamlingen ska vara klar och dagen innan fullmäktige. Så det är liksom lite bakgrunden till det hela. Och vi är lite nyfikna på hur det här med folkinitiativ och folkomröstningar egentligen fungerar. Det är kanske lite sent påkommet så här, men bättre sent än aldrig. Och därför så har vi med oss dig då, Bruno, som är något av en expert faktiskt. Du har ju väldigt lång erfarenhet av demokrati och demokratiska verktyg och särskilt då folkinitiativ. Kan du berätta lite grann om det? Ja, först är det jättekul att vara med, och det känns ju väldigt aktuellt att när ni nu har det här folkinitiativet i Västerås på gång och också ett beslut på gång. Så att det här är ju ett klassiskt exempel på att de här två processerna, hur fullmäktige tar ett beslut och hur folkinitiativet kommer in och skapar på något sätt en oreda, eller en, man kan också säga en folklig återremiss till folket i en sakfråga, hur det här hänger ihop. Först när du säger liksom att jag har lång erfarenhet av demokrati, då stämmer ju det, men det har vi ju alla här i Sverige. Vi firar ju 100-årsjubileet av rösträttsinförande, den allmänna rösträtten. Men sen måste man ju också säga att rösträtten har ju förändrats under de här 100 åren steg för steg. Man har sänkt rösträttsålder, man har utvidgat rösträtten till andra grupper, men man har också infört då under tiden olika sätt att kunna påverka hur rösten verkar, till exempel genom personval, men också genom att kunna föreslå sakfrågor till folkomröstning. Och det infördes ju 1994 för första gången då. Men det fungerade ju så dåligt eftersom det var ju fullmäktige som kunde besluta om det skulle bli en folkomröstning med enkel majoritet. Och då betyder ju det att nästan alla folkinitiativ röstades ner av de som satt i majoritet.
sedan 2011 nu har vi ju en reformerad grundlag, och då har folkinitiativet stärkts, det vill säga att man har ökat antalet namnunderskrifter som krävs från 5-10%, men samtidigt krävs det nu en kvalificerad majoritet, det vill säga 2/3 i fullmäktige för att rösta ner ett folkinitiativ så att det inte blir en folkomröstning. Och det har ju betytt då att många fler folkinitiativ har lett till folkomröstningar i sakfrågor som fullmäktige också har kompetens att fatta beslut om. Och det blir då en spännande process, eftersom i viss mån är ju folkinitiativ riktade mot oftast majoriteten i fullmäktige. Och då blir det en mycket större debatt. Då blir liksom den här frågeställningen, som jag sa initialt, en slags folklig återremiss från fullmäktige till hela befolkningen. Och det leder ju då till större diskussion, till mera dialog, i viss mån mer demokrati. Men problemet idag vi har fortfarande är att många kommuner har inte lärt sig hur man ska hantera ett folkinitiativ. Man har inte sett det som ett tillskott till demokratin, utan ett ifrågasättande av den indirekta demokratin. Och där står vi idag, och där står ni i Västerås just nu också. Ja, men precis. Det är ju perfekt då att vi kan få lära oss utav dig hur det här egentligen, vad det är och hur det borde fungera. Och kan vi ta det från början? Liksom, jag menar, vad är ett folkinitiativ egentligen? Man kan berätta lite om processen och så. Ja, alltså ett folkinitiativ är ju egentligen rätten för en minoritet bland befolkningen, bland de röstberättigade, alltså 10%, att ställa en fråga till alla och få ett svar. Alltså rätten att liksom initiera en dialog med alla. Det är ungefär som du har då i fullmäktige idag, den så kallade minoritetsremissen, det vill säga en tredjedel av fullmäktige kan remittera, återremittera ett beslut in i framtiden till nästa fullmäktige till exempel. Jag förstår ju att det har hänt till exempel i den här frågan kring flygplatsen i Västerås. Och det här med folkinitiativ är ju tanken att i slutändan är ju vi medborgare, de röstberättigande är ju de som fattar besluten i stort, det vill säga genom val, men också då genom till exempel folkomröstningar i sakfrågor. Nu är ju den andra delen av rösträtten, det här rösträtten i sakfrågor, fortfarande ganska svag utvecklat, och det finns då vissa konflikter mellan de valda och väljarna i den processen. Och där har vi ju då genom den reformerade grundlagen och det förstärkta folkinitiativet fått flera verktyg. Det är tydligare hur ett folkinitiativ ska gå till. Det betyder att man kan bara ta upp en fråga som också fullmäktige får ta beslut om. Annars är det ju en fråga som kanske inte rör kommunen. Man kan så inte till exempel rösta om vargjakten, som jag upplevt på många ställen i Dalarna till exempel. Det är ju en fråga som i slutändan fattas av EU till och med och Naturvårdsverket. Men man kan ju naturligtvis då fatta ett beslut om en kommunal flygplats som det är i Västerås. Alltså det vill säga ett bolag som ägs och stöds av kommunen. På det sättet är det ju en fråga som vem verkligen kan ha en folkomröstning om. Och på det sättet är det ju också en fråga som då när man har samlat in 10% av namnunderskrifterna inom 6 månader måste man säga. Då finns det vissa krav för att det ska stå ett personnummer där. Det ska stå en namnunderskrift. Och är detta gjort på riktigt och rätt och är det kontrollerat, då ska fullmäktige ta beslut först om att de här formaliteterna har alla uppfyllts. Och det är ju då ett formellt beslut som man också kan överklaga till förvaltningsrätten om man inte gör det. Och sen är det politiska beslutet om när och i vilken frågeställning man ska använda i folkomröstningen. Och där är det återigen då en stor diskussion. Vem som gör det på bästa sättet. Och då är det ju oftast så, eller man rekommenderar att det blir ett samråd mellan fullmäktige och initiativtagarna så att man kommer överens om frågeställningen. Annars blir det lätt så att de som gör ett folkinitiativ, de känner sig lurade av hur frågeställningen ska bli. Och ibland, och det har vi också sett i Sverige tidigare, att man försöker manipulera en folkomröstning genom att ha 3 linjer. Det vill säga man har linje A, B och C. På det sättet kan man undvika majoritetsbeslut i en folkomröstning. Det känner vi ju till från kärnkraftsomröstningen 1980 redan. Och det är naturligtvis ett otyg. Och överhuvudtaget är det också viktigt att eftersom en folkomröstning på lokal nivå i Sverige fortfarande är bara rådgivande, alltså inte beslutande,
då är det viktigt att man inför folkomröstningen har klara besked från de partier som är i majoritet att de också följer beslutet i folkomröstningen. Till exempel att man säger om 30% av de röstberättigade har deltagit, då kommer man att följa beslutet. Så att det krävs i viss mån mycket dialog kring processen. Man kan inte bara prata om sakfrågan. Mm. I början av det här folkinitiativet så var det många som tvekade kring det här med att liksom ha en folkomröstning om flygplatser. Man anser att det är liksom en för komplicerad fråga. Och det är klart att bakom det här så handlar det ju om finansiering. Och vad ska vi göra med vår flygplats då? Jag menar, det finns ju många följdfrågor att svara på. Men vad skulle du säga? Alltså, finns det för komplicerade frågor för folkomröstningar? Och skulle du säga att flygplatsen är en sån? Nej, absolut inte. Alltså, tanken med demokratin är ju att man belyser en fråga från olika perspektiv och man ger tid och rum för den här diskussionen så att olika åsikter, olika också fakta kan komma upp till ytan. Gör man det som vanligt då, inom KF, då är det ju ganska begränsat antal människor som deltar i den diskussionen, den debatten, så att det är bara en del av fakta som kommer upp. Men gör man det i en folkomröstning och gör man det rätt och bra, då kommer ju många fler idéer och fakta och synpunkter upp. Så att i princip är ju folkomröstningen det perfekta instrumentet för att precis hantera en komplicerad fråga. Och i viss mån, jag menar, det finns ju frågor som handlar om moraliska frågor, om individuella rättigheter och så. De är ju ännu mer komplicerade än fatta beslut om någonting man ser, alltså en flygplats i en kommun. Jag tycker det är en ganska typisk fråga som man har röstat om i folkomröstningar runt om i världen på många, många platser. Det är en ganska klassisk fråga att rösta om. Du nämnde någonting om att en fallgrop är att man kan, att man skapar tre alternativ i själva folkomröstningen. Vad menar du där? Kan du utveckla det lite grann? Ja, det är ju om man då inte ställer en ja-nej-fråga som man brukar göra också i fullmäktige, man säger bifall eller avslag. Om man börjar krångla till det med olika varianter samtidigt. Alltså, i en beslutsordning måste man alltid ta bifall eller avslagsfrågor. Och sen kan man komma fram, om det är flera frågor, till ett slutgiltigt beslut. Men i en folkomröstning, om man då vill försöka baka in olika varianter samtidigt, då blir det ju väldigt lätt så att åsikterna splittras jättemycket, att omröstningen ger ett otydligt resultat. Och det betyder då att man inte riktigt kan ta till sig vad medborgarna egentligen tycker. Och då blir det väldigt lätt att i princip alla i slutändan känner sig svikna. Och det, återigen, det är ju den här klassiska folkomröstningen 1980 om kärnkraften, där ju då Olof Palme i sista stund sköt in en tredje variant av avveckling med förnuft. Och det betyder ju då att vi fortfarande idag inte riktigt vet var Sverige står i den här frågan. Så att det är viktigt att man har klara ja och nej frågor. Och i det här fallet handlar det ju helt klart om, när nu ett beslut i fullmäktige om avveckling av flygplatsen, ett ägardirektiv går ut, vill ni bekräfta det eller vill ni avslå detta beslut? Det är ganska enkelt och klart. Mm, bra. Jag ska säga till alla er som tittar, och det är ett gäng, att ni får jättegärna ställa frågor. Jag har ju några stycken på lut, men ni får mer än gärna ställa frågor och passa på nu när vi har en sådan expert med oss. Jag kan berätta att vi har fått en hälsning av Dominico, hej på er, och sen så säger Abdullah att han vill ha flygplatsen kvar. Och då fick vi en fråga då av Dominico. Han skriver, jag kanske inte borde läsa upp den här, men nu gör det i alla fall. Vad har de tänkt att göra med den
tomma platsen, marken där flygplatsen ligger idag? Och det kanske inte du kan svara på. Så vi kan lämna Nej, den här. Alltså, jag menar, det är ju, det, sådana frågor är ju klassiska frågor som ska lyftas i en sån diskussion. Alltså, om man nu tänker sig, alltså, jag förstår ju att den här frågan har varit uppe och diskuterats under många år i Västerås. Och vissa delar har man ju redan svaren, men andra kanske har inte fått svar på det här. Och tänker man sig nu att man nu till exempel har en folkomröstning nästa år om det här i Västerås, då kommer ju detta liksom, alla de här frågorna att behöva lyftas, och de som är för det ena eller det andra måste ju kunna svara på det här. Så att det är en klassisk fråga kring sakfrågan, och en folkomröstning ger anledning för alla, också media och också de som kanske annars inte bryr sig så mycket om att tänka sig i det här. Det viktiga tror jag också att inför en folkomröstning att man verkligen tillsammans med röstsedeln till exempel skickar ut en informationsbroschyr till alla röstberättigade där både ja och nej-sidan kan redogöra för sina bästa argument och där liksom fakta i sakfrågan verkligen redovisas så att alla får liksom samma grund att stå i. Ungefär som vi, om man är förtroendevald får man ju också handlingar hem inför ett beslut som man kan verkligen läsa in sig på. Det här kommer vara väldigt viktigt i en sån sakfråga som flygplatsen i Västerås också. Mm. Du nämnde nästa vår. Vad är en lagom tidsram från det att man nu lämnar in de här namnunderskrifterna tills dess att man har en folkomröstning? Ja, alltså ett halvår tycker jag är ganska lagom. Alltså att, det beror ju lite på var det ligger i året, och om man ligger precis inför ett allmänt val, då är det ju kanske bra om man väntar några månader till tills man kan genomföra det samtidigt med ett annat val. Men det finns ju också en risk i att fördelen med det är naturligtvis, och det tycker man är ju väldigt viktigt i det här landet, att man har ett högt valdeltagande. Jag har ju själv varit ordförande i en valnämnd i en kommun där vi lyckades få valdeltagande i kommunalvalet från 82-85%. Och det är kul naturligtvis, det ger legitimitet. Men samtidigt har vi ju ingen röstplikt heller i det här landet. Så att det betyder ju också att vi kan själva välja om och när vi vill delta i ett val. Och på det sättet ska man inte bara fokusera på högt valdeltagande också, utan också på kvaliteten av debatten och kampanjen och hur de som röstar verkligen är insatta i. Man kan ju säga, jag bryr mig inte om den här frågan, så att jag har friheten att inte rösta. Och då får man inte liksom säga att det här är oansvarigt, utan i viss mån kan man säga att en folkomröstning är en inbjudan till att delta, och de som deltar är de som sedan avgör också beslutet. Mm. Vi har fått en till fråga från Abdullah. Han undrar var en folkomröstning hålls. Ja, jag menar, i princip är det ju val och omröstning, det är precis samma sak. Man får en röstsedel hem, man går till vallokalen, man kan förtidsrösta, man kan, om det görs bra, också rösta till exempel från en annan kommun som skickar sen den rösten till den kommunen. Man kan ångrösta, man kan kanske till och med rösta utifrån om man är typ passerat i Bryssel just då får man rösta med brev. Alltså, alla de här förutsättningar som vi har i vårt valsystem gäller ju också för en lokal folkomröstning. Så att det viktiga är ju att det görs på samma sätt som ett allmänt val, eftersom människor är ju vana vid hur man gör, och de som har inte röstat tidigare, de får liksom en möjlighet att även mellan valdagarna, de allmänna, delta. Och där måste man ju säga att också det som vi tror i Sverige ibland, att vi har en så jättebra utvecklad demokrati när det gäller deltagande, är vi ju ganska svaga jämfört med andra länder, eftersom vi har ju fört ihop alla valdagar, lokalt, regionalt, nationellt, till en valdag. Och vi har förlängt valperioder från 3-4 år. Det betyder till exempel att unga svenskar är de som får rösta sist i Europa. Det är mer än 20 år i genomsnittsåldern, eftersom vi har så långa valperioder. Så att på det sättet möjliggör ju det här med folkinitiativ och också folkomröstningen möjlighet att komma in i processen och känna att man verkligen är en medborgare som inte bara får titta på utan också medverka i beslutsgången. Mm. Nu rasar det in frågor här. Ulla Persson frågar så här. Du nämnde att det är viktigt att initiativtagarna får medverka i utformningen av frågorna i folkomröstningen, och hon undrar hur det ska ske. Nej, det kallas för samråd. Det finns ju i andra sammanhang i många
om man pratar om en översiktsplan, om man pratar om stora andra planer. Vi har ju å ena sidan i Sverige har ju remissförfarande, det betyder ett slags formaliserat förfarande av samråd där organisationer som är intresserade, partier får liksom ett brev hem från myndighet eller från regeringen eller från fullmäktige. Hur ställer ni er till det? Men det finns också proaktiva samråd, att man går ut, att förvaltningen och politiken går ut och hör för sig hur folk tycker. Och i det här fallet är det ju ett samråd mellan, kan man säga, de som bestämmer i fullmäktige och de som har initierat frågan, alltså folkinitiativ, folkinitiatörerna. Jag har upplevt det själv att jag i Västerbotten 2013, när det första folkinitiativet på länsnivå lyftes, där fanns det i början en otrolig dålig stämning mellan de som ville behålla en sjukstuga i Dorotea och sen regeringen då i Umeå. Och då var jag inbjuden att ordna det här samrådet. Vi höll på en hel dag, 8 timmar, och försökte liksom komma fram till en frågeställning som båda kunde ställa sig bakom. Och det lyckades man, och det var ju jättebra, eftersom annars hade man från början tyckt att det här är slags riggat folkomröstningen, det är manipulerat. Och på det sättet kunde man i slutändan säga att alla tyckte att den här frågeställningen var den rätta. Thomas Larsson undrar, krävs det ett minsta valdeltagande för att politikerna ska respektera valresultatet? Och sen så skriver man så kallat kvorum. Ja, nej, det finns ju inget formellt kvorum. Vi har ju inte det i Sverige lyckligtvis, eftersom det är i princip ganska olyckligt om man säger att bara om 50% deltar till exempel, då följer man utslaget. Man kan tänka sig om man skulle ha ett kommunalval eller ett riksdagsval och så röstar liksom 49% och så säger man tack så mycket, men nu fortsätter vi eftersom det inte 50% som kom. Så att i val tycker man ju det är helt absurd, och i folkomröstningen är det ju lika egentligen absurd att ha att tänka sig det här. Men man kan ju säga, eftersom det är ett formellt rådgivande beslut, då är det ju bra om det finns incitament att så många som möjligt deltar. Om man nu lägger det för högt, till exempel till 50%, då inbjuder det ju det till att bojkottera ett val. Då är det ju de som inte deltar också beslutsfattare, eftersom då kan man säga jag behöver inte göra någonting. Om jag inte går och 50% inte går, då kommer det här initiativet inte att gälla. Så man får inte lägga det för högt, men man kan ju tänka sig till exempel om man säger 30%, om 30% deltar, då kommer vi att följa utslaget eftersom vi inte vill att bara endast några få gör det. Och då är det ju också en inbjudan för båda sidor att verkligen engagera sig i valet och mobilisera sina väljare. Så det är en liten avvägning, men vi har mycket erfarenhet med de här frågorna, så jag tror det är verkligen rimligt att tänka sig 30%. Och Vicky Skur Eriksson frågar, vad händer med själva sakfrågan? Stoppar 10% av godkända namnunderskrifter all övrig hantering i ärendet, eller kan ärendet i teorin ändå fortsätta beredas inom den kommunala organisationen? Ja, det är klart att den kan fortfarande beredas. Det som är ju viktigt att man respekterar båda sidor. Om man nu säger sig, alltså vi tänker oss att imorgon säger fullmäktige Västerås ja till det här förslaget om ge avvecklingsbeslut, och samtidigt är det klart och tydligt att det här folkinitiativet att det här folkinitiativet kommer att få ihop de här 10%, då får man ju tänka så att nu har vi det här inriktningsbeslutet från fullmäktige. Men samtidigt vet vi att det kommer att bli en folkomröstning. Så man får helt enkelt tänka lite bredare. Man får lära sig att multitaska i demokratin lite mer än man kanske är van vid. Att allting går bara enkelriktat och linjärt. Men det kommer lite krav på att den här frågan imorgon, under morgondagens fullmäktige, ska bordläggas. Eller bordläggas tills dess att det här ärendet om folkomröstning är klart. Och hur skulle du rekommendera om du fick fullmäktige imorgon? Ja, alltså, jag kan se flera scenarier. Det här bordläggningsförslaget är ju rimligt naturligtvis.
eftersom man kan säga då att man måste vänta in folkomröstningens beslut. Men man kan ju också tänka sig att man verkligen från majoriteten anger vad man vill och i viss mån göra vissa förberedelser utan att för den delen liksom göra saker som inte går att korrigera sen. Vi har ju ett liknande fall just nu här. Jag är ju Arboga här. Och här har precis är ett liknande fall där man har haft folkinitiativ om den nya skolorganisationen som fullmäktige ville ta beslut om. Och då skulle vi ha haft en folkomröstning i mars om det här som fick skjutas till framtiden på grund av corona. Men då gjorde fullmäktige stora felet att man tog beslutet och avvecklade en skola innan man hade folkomröstning. Så nu när vi kommer att ha folkomröstningen någon gång snart, då kommer det bli så om nu medborgarna säger nej, vi vill ha den här skolan i Medåker konkret kvar, då måste den återöppnas. Så att här ser man ett klassiskt exempel hur man inte ska göra. Man ska inte liksom besluta om och genomföra framförallt sådana beslut innan sen medborgarna har tagit sitt beslut, eftersom annars blir det ett stort svek om folk förlorar förtroende i demokratin och i politiken. Och då har vi det som vi redan har idag på många sätt, att många tycker att politiken fungerar inte på ett demokratiskt sätt längre. Så det du säger är egentligen att det vore väldigt oklokt att fatta irreversibla beslut. Alltså sånt som, för jag menar, det här Medåker är ju ändå en skola. Det är ju liksom inte så att ja, det är ju inte ett bolag som verkar i konkurrensutsatt marknad som det är i flygplatsfallet. För här är det ju ändå, man ska teckna avtal eller så vidare och så vidare. Ja, det är nej, alltså jag förstår att det är olika situationer, men det är klart att det som ska göras då om man vill nu ta ett beslut imorgon, då naturligtvis med den reservationen att det kommer att kunna revideras efter ett motbeslut i folkomröstningen. Det måste man ju klart ange så att alla vet vad det här beslutet handlar om. Eller att man bordlägger det och väntar till beslutet tas. Men det är ju alltid lite prestige i de här delarna. Många har ju svårt när det liksom har kommit så långt att verkligen retirera. Och det blir väldigt mycket politik. Det blir majoritet mot oppositionen, det blir vissa partier mot varandra. Så att i det här fallet tror jag är det väldigt viktigt att man verkligen tillsammans tänker sig hur är det bäst för demokratin också i det här fallet. Och ta sakbeslutet på det vanliga sättet i viss mån att man har olika åsikter. Men det är som två spår här, det är liksom flygplatsspåret i sakfrågan och så är det demokratispåret. Och jag tror det här andra, alltså det här demokratispåret, där är man lite ovan att det här kommer in på det här sättet. Vi har en fråga på just det. Det är Anton Ångman som frågar hur vanligt förekommande är det att folkinitiativ blir tillräckligt stora att tas upp? Och hur klarar sig initiativen med tanke på att det kan vara svårt för medborgare att sätta sig in i propositionsordningar och allmän kommunal ärendehantering? Ja, alltså det har ju blivit vanligare. Vi har ju sedan 2011 haft kanske 150 folkinitiativ och ungefär hälften av dem har lett till en folkomröstning. I vissa sammanhang händer det ju också så att ett folkinitiativ tas upp och sen på något sätt möter fullmäktige och politiken, medborgarna på halva vägen och man kommer överens. Det finns liksom en ny lösning framåt så att det behöver inte leda alltid till en folkomröstning. Men återigen, det är ju också att det finns det här instrumentet är ju precis en inbjudan till de som står utanför den klassiska politiken att sätta sig in och förstå bättre och också för de som är i politiken och i förvaltningen att bättre förklara hur politiken går till. Det är en jättestor chans att på något sätt göra den representativa demokratin mer representativt och inte mindre. Jag ska säga till er som lyssnar att ni får väldigt gärna fortsätta att ställa sådana där kloka frågor som ni har. Du nämnde Arboga. Finns det fler folkomröstningar på gång eller folkinitiativ på gång? Jag tror att inför det här så nämnde du kanske Luleå och Malung. Vad händer där?
Ja, det är två aktuella exempel. I Malung är det folkomröstning nu den 27 september och då handlar det om en vindkraftpark uppe på fjället, Rippfjället heter det. Och det är också ett klassiskt exempel på en folkomröstning att fullmäktige då med knapp majoritet tycker att det är ett bra förslag och ett folkinitiativ säger det här ska vi diskutera i hela kommunen, vi vill fatta beslut och då har man då trots kan man säga corona sagt att jo det här är viktigt, det här ska vi fatta beslut om och vi ska genomföra det på ett bra sätt, på ett coronasäkert sätt. Man har ju fått flytta på folkomröstning från maj nu till september men nu har man alltså lagt upp till en bra process där man verkligen sen i slutändan kan säga ja eller nej till den här vindkraftparken på Rippfjället. Och jag har pratat med valsamordnaren och de är väldigt trygga i att det här går bra. Alltså här i Arboga säger man ju ja, vi kan inte vara säkra på att det blir en folkomröstning som alla får delta eftersom det är corona och folk är rädda. Men jag frågade också den här frågan till Anders Kricknell förra veckan på en presskonferens i Stockholm. Och han säger ju att självklart ska demokratin fortsätta och självklart går det att liksom lägga upp på ett sätt så att alla kan delta. Alltså, men vi lär oss ju hur vi ska hantera så att vi inte smittas. Och det gör man ju på många ställen idag. I kollektivtrafiken, i restauranger så är det självklart också att i en vallokal kan man ju hålla avstånd och göra det på ett sätt att man kanske till exempel har röstning på äldreboende på ett säkert sätt. Alltså det här är absolut möjligt och jag tycker det är inte bra om man nu använder sig av corona för att liksom pausa demokrati. Sen så pratar vi om Luleå. Luleå är ju som Arboga, då handlar det om en skolorganisation, om att lägga ner skolor, bygga nya. Och även där har man då fått in ett folkinitiativ. Och även där kommer man ha en folkomröstning. Det blir den 8 november. Spännande. Finns det egentligen några förlorare i folkomröstning? Ja, alltså på olika sätt. Alltså, i slutändan är det ju en sida som vinner och en sida som förlorar. Så är det ju alltid liksom, i politiska beslut. Men om det görs bra, då är det ju förlorarna minst lika glada som vinnarna eftersom de har fått göra sin röst hörd. De har liksom tagits på allvar. Men gör man processen fel, alltså försöker man liksom spela fult, försöker man lura på olika sätt de som deltar eller att man säger att ja, vi, om ni inte går och röstar då kommer det här inte räknas. Så där. Då förlorar ju alla. Så att det finns ju å ena sidan om man gör det rätt möjligheten att alla vinner och det finns ju också risken att alla förlorar om man gör fel. Och tyvärr är det fortfarande så att man inte riktigt inser det här på många platser utan försöker spela fult och dribbla bort folkviljan och demokratin på ett oansvarigt sätt. Och det försvagar ju demokratin naturligtvis istället för att den stärker det. Jag har egentligen bara en fråga kvar. Så därför tänker jag utmana er som tittar. Att sitter ni och lurpassar på någonting som ni funderar över så passa på att ställa den frågan nu. För vi kommer alldeles strax att avsluta den här livesändningen. Men jag tänker, är det något mer som du, Bruno, vill skicka med till oss i Västerås när vi nu står inför det här avgörandet med Västerås flygplats? Ja, alltså verkligen. Det är ju en inbjudan till eftertanke, det här folkinitiativet. Hur man kan göra det ännu bättre när det gäller processen. Alltså det är ju liksom ett engagemang av dem. Visserligen tycker många kanske att de som engagerar sig i folkinitiativet är ensidiga och tycker helt annorlunda än kanske vi tycker. Men man ska inte se det så utan man ska verkligen välkomna när folk använder sig av de här grundlagsskyddade rättigheterna och engagerar sig. Vi klagar ju många gånger över att folk är bara destruktiva och tycker liksom är arga över politiken och inte förstår hur det går till. Och då med folkinitiativet är det ju så att man verkligen engagerar sig. Man tänker sig in i processen och man funderar och man försöker också engagera andra. Man går ut på gatan och tar i och försöker diskutera med andra. Vill ni inte också vara en del av den här diskussionen? Så att det här ska välkomnas och man ska verkligen å ena sidan välkomna och å andra sidan säga att vi fortfarande tycker kanske i sakfrågan på det här sättet. Så att jag tycker Västerås ska vara glad och stolt att det här blir nu en mycket större diskussion och verkligen ta den här folkinitiativsprocessen till folkomröstning på allvar och förhoppningsvis till våren kommer att ha en väldigt bra debatt och i slutändan så att alla, både vinnarna och förlorarna i sakfrågan kommer vara nöjda.
Du, nu ramlar in ett helt gäng. Det här ska bli intressant att höra vad du svarar på. Först har vi Monica Stoppen-Nordin som undrar, vad är din teori att i ett demokratiskt land frågan om folkomröstning är så känslig för framförallt politiker? Ja, alltså det är alltid så. Jag menar, när man för 100 år sedan frågade männen, vill ni att kvinnor ska rösta? Då tyckte många att det var onödigt. Så att det blev ju flera omgångar i riksdagen då, och man fick samla in hundratusentals namnunderskrifter för att få det infört. Det var samma sak när man skulle sänka rösträttsåldern. Även idag, om man frågar, ska 16-åringar ha rösträtt? Då är det många som tycker nej. Alltså, de är visserligen också nästan vuxna, men de är inte riktigt mogna. Så att man tycker ju alltid de som inte har rösträtt i en fråga, att de är inte riktigt kapabla. De förstår inte så bra som just jag. Och på det sättet är ju det här med rösträtt i sakfrågan genom folkinitiativ och folkomröstning för många fortfarande en slags maktfråga. Alltså, nu har vi blivit valda, nu ska vi ta beslut. Men samtidigt ska vi också inse att vår demokrati står inte så starkt som vi ibland tror, eftersom det är väldigt få som är engagerade i partierna. Självklart vore det bättre om fler skulle göra, men om man tänker sig att till exempel efter varje val 70 000 förtroendevalda platser ska liksom ha personer på som är kapabla att göra det, och det finns kanske bara 100 000 som överhuvudtaget står till förfogande, då har vi en ganska svag bas för det här. Och kontaktytorna, alltså kraften då för partierna mellan valen att verkligen gå ut och prata med folk, den har ju försvagats. Så att det gäller absolut att förstärka kontaktytorna. Och då är ju de här verktygen som folkinitiativ och folkomröstning väldigt bra verktyg. Och vi ser ju runt om i världen, i Europa, allt fler länder inför sådana deltagande verktyg. Och då, det viktiga är ju då att det inte bara en slags... när det solen skiner, då kan man prata lite med medborgarna, utan medborgarna ska ha egna rättigheter att föra in. Alltså makt och demokrati handlar också om beslut och inte bara om vackra samtal mellan. Och kanske i slutändan finns det ju också en märklig historia bakom den svenska demokratin, som å ena sidan är ju väldigt individualistisk, det vill säga varje människa har rättigheter och möjligheter att vara med. Men å andra sidan har vi ett ganska paternalistiskt tänk kring demokrati och politik, att det är några få, det är liksom de som bestämmer som ska liksom fatta beslut. Och det kommer ju från en annan tid och är inte så, skulle jag vilja säga, attraktiv för många idag. Väldigt spännande resonemang där, för det känns som att man ska kunna fördjupa sig länge. Det rasade in ett gäng frågor här, och Vicky Skur Eriksson frågar om det finns någon maxgräns för hur länge man kan vänta på att hålla en folkomröstning, eller måste det ske inom ett visst tidsspann? Nej, idag finns ju, trots alla diskussioner, finns ju inte så mycket lagstiftning kring det här, så att det är ganska öppet. Och man kan väl säga så här, tanken är väl att det inte ska gå längre än till nästa val. Det vill säga att om man nu kanske 1,5 år innan ett allmänt val har då ett folkinitiativ, då är det ju inte så smart att ha en folkomröstning precis 3 månader före valet. Men annars tycker jag som sagt att om ett folkinitiativ lämnas in, då är det en rimlig tid, kanske ett halvår, eftersom det handlar ju oftast också om beslut som fullmäktige redan vill ta. Så att man är ju från politikens sida också intresserad att det här inte dröjer allt för länge. Mm. Och det ramlar in så många nu så de försvinner bort från min skärm. Jag håller på att titta här på alla möjliga olika håll. Det finns en fråga om hur man gör för att starta ett folkinitiativ. Finns det hjälp att få? Ja, det finns ju lite olika. Vissa kommuner har ju lagt upp det här som information, och det finns också demokratisamordnare eller demokrativägledare i vissa kommuner. Till exempel i Falun där jag bodde tidigare hade man en demokrativägledare, och man till och med delade ut ett demokratipass till alla medborgare i kommunen där det exakt står vad som, hur det ska gå till och hur man gör. I andra kommuner har man inte det. Och då finns det en webbsida som heter folkinitiativ.se. Där finns det tips. Jag har varit med faktiskt och skrivit en bok som heter Folkinitiativ, handbok i direktdemokrati. Där i princip allt som man ska beakta och tänka sig man kan göra. Sen finns det en kurs också, Studieförbundet Vuxenskola.
en studiecirkel för de som vill starta ett folkinitiativ. Så att man kan säga att det finns olika verktyg, men det är fortfarande lite så att man i många kommuner, om man nu frågar hur ska man göra till, då vet de inte hur man gör eftersom det inte funnits ett större intresse i att främja det här, och det är ju en svaghet, och jag hoppas ju att fler och fler kommuner lär sig att det här är någonting att välkomna, någonting som stärker den lokala demokratin och då också har personer som är kunniga. Nästa fråga är från Hans Jangeby. Tror du att det kommer digitala giltiga namninsamlingar inom några år? Ja, det tror jag. Alltså vi ser ju runt om i Europa att det här är absolut på gång. Vi har ju redan idag som svenska medborgare rätten att göra folkinitiativ på europeisk nivå. Det har man ju infört för 8 år sedan, att man kan starta ett initiativ, och det gör man ju elektroniskt. Alltså, vi har i Sverige idag möjligheten att skriva på elektroniskt för europeiska initiativ, men inte för lokala, regionala, nationella finns ju inte heller. Men till exempel i Finland och i Danmark har man byggt upp plattformar, nationella plattformar som möjliggör det här elektroniska insamlande. I Sverige har vi ju på grund av den lokala självbestämmelserätten har man varit lite, man har inte riktigt liksom stött kommunerna på det här sättet, och varje kommun får ju utveckla det här själv, och idag är det fortfarande formellt inte tillåtet att samla in namnunderskrifter elektroniskt, men jag hoppas ju och ser framför mig att det kommer att bli möjligt ganska snart, men det behövs en politisk vilja att stödja det här också. Nästa fråga var från Elisabeth Erlandsson Kaufman som frågar om den här, om det kommer vara möjligt att titta på sändningen i efterhand, och det kan ju faktiskt jag svara på. Den ligger kvar på Centerpartiet Västerås Facebook-sida, och den ligger också på Centerpartiet Västmanlands Facebook-sida, och sedan så kommer vi också att lägga upp den på vår YouTube-kanal, så där kommer ni kunna att se den här sändningen i efterhand. Och nästa fråga är från Kalle Björklund som frågar, kan initiativet missa folkomröstningen på några få namnunderskrifter? Och nu tror jag vi har tappat Bruno en liten stund. Jag hoppas att han kommer tillbaka. Ska vi se vad vi hade mera här. Oj, det bara rasar in en massa frågor. Vad spännande. Då får vi hoppas att Bruno kommer tillbaka in i sändningen snart, så att jag slipper svara på det här själv. För det vore ju jobbigt, kan jag tala om. Jag är verkligen ingen expert på folkinitiativ och folkomröstningar. Så Bruno, var är du? Vad tog du vägen? Ska vi se om han är på väg in. Nu så. Välkommen tillbaka Bruno. Ja, tack så mycket. Jag hade lite tekniska problem här. Ja. Ja, kan du vrida på din telefon lite också så slipper du vara på sidan och på stället. Ja, jag försöker där, ja. Så. Så. Nu gör vi så. Ja, vi är så. Det blir bra. Ja. Toppen. Då ska vi se vad vi var på i frågan här. Kan initiativet missa folkomröstningen på några få namnunderskrifter? Ja, det kan det ju. Alltså det är ju någonting som många gånger folkinitiativ är lite omedvetna om, att man verkligen behöver liksom i god tid och vara klart, att man inte ska vänta till sista ögonblick. Alltså man har ju 6 månader på sig att samla in underskrifter, och man ska inte lämna in dem för tidigt så att man liksom precis tror att man har fått tillräckligt, eftersom då kan det ju bli så att vissa namn underkänns. Det är ju lätt så att kanske personer som inte bor i kommunen, som inte är röstberättigade i kommunen, som skriver på, och då underkänns ju de underskrifterna. Och vi har ju sett exempel på att några få underskrifter saknades till slutändan, och då är det ju lätt naturligtvis då för kommunen att säga att det här inte räcker. Men det bästa är ju man från början har en bra dialog med dem som man ska lämna in underskrifterna till, så att man har till exempel det här formuläret som man samlar på i, att det här är klart från början på ett sätt som båda sidor på något sätt tycker att det är korrekt. Så att det gäller att förbereda ett folkinitiativ på ett ordentligt sätt, ha en bra plan och åtminstone samla 10% eller 15% fler underskrifter än som förväntas enligt lagstiftning.
Det kom en fråga här från Lennart Nilsson om hur tidpunkten för omröstning bestäms. Ja, det är ju fullmäktige som beslutar om det. Det oftast går det till så här att man först då, när man har lämnat in underskrifterna, då kollar man ju upp det om det är giltiga, och då går det ju tillbaka till fullmäktige för att liksom godkänna folkinitiativet. Och då när det är godkänt, då är det oftast så att fullmäktige ger valnämnden i en kommun uppdraget att förbereda processen och titta på tidpunkten. Det gäller också att i det sammanhanget ha ett samråd med valmyndigheten, där den nationella valmyndigheten, eftersom de vill också ha viss koll på att det här går rätt till, och kanske kan de hjälpa till på det ena eller andra sättet, eftersom de har ju en överblick över hur man gör i andra kommuner. Och kanske också tänka på vissa, om ett visst datum inte alls är bra. Så att det gäller att senast 3 månader före en folkomröstning ha ett samråd med valmyndigheten. Så att sen fastställer ju fullmäktige ändå tidpunkt för själva folkomröstningen. Och då kommer ni också tänka sig, det är inte bara en dag, utan det är ju då kanske 2-3 veckor inklusive förtidsröstningen. Det kommer att pågå, så att det är en ganska, ja, en process som måste förberedas ordentligt också. Mm. Monica Stolpe Nordin tycker att dagens livesändning har varit bra, och så säger hon så här: kan vi göra en sändning till med dig, Bruno, för demokratifrågor måste vi fortsätta tala om, och just nu är det många som vill lära sig mer. Det kanske vi kan fortsätta prata om, du och jag, sen. Absolut, absolut. Sen hade vi, nu ska vi se, det var någon fråga till här. Finns det någon bra mall för namninsamling att ladda ner? Ja, det finns ju också på folkinitiativ.se att hämta. Där finns exempel på andra kommuner, hur de har gjort det. Eller man kan också kontakta både mig och andra som jobbar med de här frågorna. Det är inte så svårt, det gäller bara att tänka på vissa saker som ska vara med. Marcus Pilflykt frågar också hur vanligt är det att folkinitiativ leder fram till folkomröstning i större städer i Sverige? Ja, det är klart. I Stockholm krävs det 70 000 namnunderskrifter, och det är ju ett jättejobb. Där har vi inte haft ett sånt folkinitiativ än. Man har gjort vissa försök kring Slussen och sådär, men jag tror att det skulle absolut vara möjligt, men då krävs det ju verkligen en annan organisation än i en liten kommun. Men i Göteborg har vi haft en folkomröstning efter folkinitiativ, och då handlade det om trängselavgifterna, och där var det ju en lokaltidning som hjälpte till då att samla in, och det är klart det är bra att man har liksom partners som hjälper, och det kräver en stor insats. Nu ska vi se, nu ramlar det in några fler. Är det kommunstyrelsen eller fullmäktige som äger frågan om folkinitiativ? Vilket organ bereder frågorna? Ja, alltså det är ju en folkinitiativ riktas till fullmäktige. Alltså det är inte KS, alltså kommunstyrelse eller valnämnden, är ju beredande organ i det här. Så att valnämnden har ju oftast ett uppdrag som i ett vanligt val att genomföra, att förbereda, bereda och allting kring en folkomröstning. Men det är ju fullmäktige som på det sättet äger frågan, både i att ange, bestämma om vilken frågeställning det ska vara på röstsedeln, och själva informationsbroschyren när folkomröstningen ska på något sätt fullföljas, och sen också slutgiltiga beslutet efter en folkomröstning, hur det ska hanteras. Så processen för oss här i Västerås nu, det kommer vara, ja, först får vi se hur det blir om det här ärendet tas upp imorgon eller inte. Men när namninsamlingen lämnas in, då kommer det att bli en dialog mellan fullmäktige, eller förhoppningsvis en dialog mellan fullmäktige och då blir det fullmäktiges presidie, antar jag, och folkinitiativets grundare för just formuleringen. Ja. Ja, alltså det är ju lite grann upp till varje kommun hur man ska hantera det, och som jag sa tidigare, det finns liksom goda exempel där man verkligen använder sig av alla möjliga dialogverktyg inklusive samråd kring frågeställningen, eller det finns ju då också exempel på väldigt
konfrontativa hanteringar som då leder till mycket frustration. Så att det är ju klart att om man vill göra det bra, då gör man det enligt den här bra mallen. Och om man försöker liksom inte alls respektera processen och försvaga demokratin, då gör man det på ett mera liksom, ett sätt som gör alla ännu mer frustrerade. Och det vill jag inte rekommendera. Men det blir, är det i samband med att fullmäktige fattar beslut om att acceptera folkomröstningen, det här med alltså att vad sa du, det är 2/3 som måste vara emot för att folkomröstningen inte ska bli till. Är det i samband med det som man också tar beslut om eventuella frågeställningar eller så, eller är det Nej, det är fullmäktige två steg. överhuvudtaget som Det är två steg. Först är det alltså verkligen godkänna initiativet formellt, och det kräver bara ett enkelt beslut i enkel majoritet, och då handlar det ju om att det är tillräcklig namnunderskrifter, det är en kommunal fråga, det går inte mot grundläggande mänskliga rättigheter. Det måste man ta först, och det är ett formellt beslut. Och om nu kommunen skulle liksom gå emot, och man tycker själv att det här är fel, då kan man ju överklaga det till förvaltningsrätten, eftersom det är en slags förvaltningsbeslut. Sen när det har gjorts, då blir det den andra delen, och då blir det mer politisk hantering. Och då kommer det in så att om du inte har 2/3 emot, då måste det bli folkomröstning. Det betyder att du behöver ingen ja-röst i fullmäktige för en folkomröstning. Men om inte 2/3 röstar emot, då blir det. Och då kommer det återigen fullmäktige in, och sen ta de här besluten om tidpunkt, om frågeställning, om röstsedeln, om förberedelserna. Ja, vad spännande. Man lär sig mycket som politisk sekreterare för Centerpartiet i Västerås, det kan jag meddela dig. Jag tackar så jättemycket för att du har varit med, Bruno. Det känns som att du kanske kan få några samtal av företrädare här i Västerås med frågor om detaljer och så. Och jag ska tacka också alla ni som har varit med och tittat på den här sändningen och ställt sina kloka frågor. Ni vet, vi nämnde det tidigare, det går jättebra att dela den här filmen i efterhand eller sprida den på olika sätt till människor eller så som ni tycker borde titta på den här i efterhand. Och sen kommer den läggas upp på vår YouTube-kanal också. Och där försvann Bruno. Ja, han hade lite problem med uppkopplingen. Men jag tackar i alla fall alla er där ute på återseende. Hej då, hej då.